Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg. Och igår var sista dagen i Amman och idag åker vi till Petra. Vi har varit uppe och sprungit lite natt på grund av lite ont i magen, lite så. Så att vi är väldigt trötta, men vi har en 3,5 timmes resa till Petra. Så att jag hoppas att vi hinner vila lite mer där. Det lät igår som att det var fler som ville göra det. Jag håller på att packa min väska för fullt. Vi satte klockan på så sent vi kunde. Så lite stressigt, inte så farligt. Jag är helt övertygad om att människor förstår om det blir en kvart sent idag liksom, på grund av att vi inte har mått så bra. Shit happens helt enkelt. Åh gud, verkligen, literally. Så it is what it is. Jag mår i alla fall ok. Jossan mår lite så där. Vi får se vad det blir utav det. Nu håller jag på att plocka ner mina saker. Jag ska göra det, sen ska jag gå till frukosten lite. Och så får vi se där. Där vi åker om en liten stund. Så himla fint hotell, så himla mysigt hotell. Vilka dagar i Amman, hörni. Alltså, jag vet att det här är en pressresa och allt. Du vet att tanken är att de ska visa sin bästa sida. Men alltså, de har verkligen visat sin bästa sida. Förutom att det är molnigt, det är så fint. Kolla. Oj, vad ovant. Men, alltså, I don't mind that. Nu ska vi också åka 30 mil kanske. Typ 30 mil kanske. Malmö, typ. Göteborg, Malmö ska vi åka. Vi ska alltså till Malmö idag. Så får ni egen be såklart. Och vi sitter här och käkar frukost i alla fall, några av oss. Jag tog bara, alltså jag är inte hungrig, jag är trött alltså. Jag tog bara 2 pannkakor och lite frukt. Det får jag klara mig på en stund. Vi får tvinga Fadi att stanna längs vägen, som inte Jossan äter heller. Och käka lite mat. Men frukten var jag god. Och det är bra. Oh, nu kommer jag tillbaka till frukosten. Jag ska bara fixa till håret i alla fall lite, eftersom jag gick och la mig med blött hår. Det får ju vara platt idag ändå. För jag har väl aldrig platt hår i hela mitt liv. Tar du den där? Ja, jag snor den. För helvete. Jag har väl aldrig platt hår en dag i mitt liv typ. Alltså så, men jag tycker jag trivs ganska bra i det. Det jobbar väl med den här frisyren är att jag, att det röda eller så syns inte så mycket. Att de blonda är igång. Ska jag locka den då? Hinner jag det? Ja, det är klart. Hur många minuter har vi? Jag har inga minuter. Du har 2. Men, 2? Officiellt 2. Inofficiellt så... 8. 8. Du har ingen batteri i din bärbara ju. Nej, nu har jag... Kan du... Det var ju lite taskigt. Nej, men du, kan inte du ladda den så att vi kan fixa våra luggar innan vi ska... Det kan ju däremot göra, men den är inte jättesnabb på att ladda, men... Du kan ladda den, men jag menar, vi behöver bara 2 svep ju. Jajamän, jag kör. Var det god frukost förresten? Jag åt 2 pannkakor och 2 fruktbitar och sen var jag inte hungrig mer. Jaha, typiskt. Jag är dålig på att äta när jag är trött. Ja, jag förstår. Men det är ju, vi får fixa mat sen, det är väl inte hela världen. Så... Det finns lavare socker! Vi åt väl igår så vi fan räcker, shit alltså. Jag har aldrig ätit så mycket mat på samma dag. Förlåt att jag pratar om mat, det kanske du vill höra. Jag tror aldrig jag ätit så mycket mat på en och samma dag, någonsin. Ska vi fortsätta så här den resan så kommer jag spy. Igår var det extremt. Det var typ 4 middagar. Nej men typ 12 känns det som. Ja, jo men alltså det var så här verkligen full size. Och sen var det bara appetizers. Om Jirre tittar på det här, you ruined us, you killed us, we are dead, died dead. Oh shit. Men det var kul. Fan vad roligt ja, supertrevlig kväll. Glad att du inte mådde dåligt då. Ja gud. Nu sitter vi då i bilen för att åka till Petra och det är 3,5 timmar bort. Ja, det ska bli ett treat tror jag. Jag tror att vi alla är lite trötta och sådär, men det går mycket bra. Det ska bli så coolt att se Peter äntligen idag. Men som sagt, 3,5 timmar bort mest av det här. Gör säkert några stopp på vägen, men Fadi, våran tourguide, hämtar vi upp på vägen. Jag tror kanske att vi hämtar honom hemma hos honom kanske. Eller liksom i krokarna. Så att han släpper åka in hit. Jag fattade det som det. We will see. Annars kanske han, som vi sa, han kanske är redan på Petra och reka stället åt oss. Where are the best spots today? Hur mår du, gumman? Bättre? Ja, lite bättre. Ja. Vi... Dundermåning, kan jag säga. Hur som helst, vi stannade lite nu för att vi skulle ta lite toa och lite. Just att må bättre, det gör mig glad. Vad kan vi vara? Har vi åkt en timme, lite mer eller?
Ja, en och en halv 20 tror jag. Ja. Det är bra, nu går vi in i giftshoppen. Skönt när man kommer ut i stan, det går så mycket snabbare att ja. Åka då. Ja, visst det är så. Och inte så skumpigt och så. Så nu är vi vid, oj, wow. En stor giftshop igen då. Så det blir lite toa och sådär. Jag sa precis det, att det är sånt där jobbigt jävla ljus. Du vet, det är bara, det är liksom ingen sol, det är bara svinljust. Och mina migrän bara, må. Jossan står det fortfarande. Och det är vi glad. Jag ska ta prosecco på kepsen. Goals. Du är inte så sugen på prosecco nu, gissar jag. Nej. Typ såhär mannagrynsgröt typ. Eller såhär något snitt. Ah, fan vad gott med man. Alltså filmjölk. Tänk en sån jävla mannagrynsgröt med äppel. Jag tycker inte det är fint. Jo men ja. Jag har yoghurt. Mm, men ditt barn. Ja, det är filmjölk. Ah. Bollnäsfilen är den bästa filen. Ljuskött. Åh fy fan. Vad shit. Var dina nötter goda, Alex? Var det cashew eller? 10 av 10. Var de dyra eller? Ja men har du som betala. Okej. Faddy gav oss en utmaning att bygga, vad heter det här? Det heter något speciellt på svenska, inte diagram, det heter ju skan. What do you call the game? We have a Swedish word for it, but I'm not sure what it is. Actually there is no word, only challenge if you can do it, so the name of the game is Faddy. Faddy. Okej. Hur känner du att det går, Ida? Jag var ju kaxigare än vad jag skulle ha hört i alla fall. Nu kör vi ett sista stopp innan vi ska till Petra. Det är typ en och en halv timme kvar typ kanske. Och vi har fått en liten så här, vet, historiska genomgången. Men fan, det berättade någonting jättekul nu när vi satte bilen. Och jag är så glad att han har fixat det. Eftersom Jossan mår lite så där. Eller ganska dåligt. Jag ska inte sockra det. Men hon får berätta själv på sina sociala medier om hon vill prata mer om det. Men hur som helst så... han har fixat golfbilar när vi kommit. Alltså vanligtvis så går man från visitor center in till själva Petra, själva staden liksom. Men de har fixat golfbilar nu så att vi kan åka dit så att Jossan orkar med. För att jag tror, vill inte tala för henne återigen, stackars tjej. Men jag tror inte hon orkar det, jag tror inte hon fixar det. Och jag har sovit typ 3 timmar. Så att jag är också skittrött, jag är inte så trött i kroppen och så. Men det känns i alla fall fantastiskt att möjligheten finns. Oj, vilka jättetoalett. Wee, hon är glad i alla fall. Det är mig glad. In du på din toalett. Okej, nu är det bara 1,5 mil typ till Petra. Vi ska äta lunch direkt när vi kommer nu. Och nu är det verkligen så här, nu är vi liksom ute. Jag tror att ni kanske ser. Nu är vi liksom verkligen ute i... Alltså det är ingen stad to be seen here. Liksom. Landsbygden är vi på. Det var det ordet jag sökte. Åh, kamelien! Det var en baby kamel nyss. Den var jättesöt. Vill du ha en kamel? Ja. De kostade 3200 ungefär, en kamel. Jordanian dollars alltså. Typ 40 000. Ja, mer alltså. 50 typ blir det ju då. Ja, 50. Det kan ju vara värt. För 2-3 stycken. Jag tror att jag är tvärallergisk mot kamelen som jag är superallergisk. Det känns som att kamelen är något som jag är jätteallergisk mot. Jag har inte träffat så många kameler i mitt liv. Jag har träffat några för vi har en kameluppfödning ju på Öland. Det är som inte blå. Nej men alltså har de har det som... Alltså kossor eller alltså... Jag gissar väl att man ska käka dem också. Men det är inte upp... Det är inte upp, inte uppfödning för att käka liksom. Men det är väl lite turistattraktion, lite mjölk, lite betesdjur liksom. Ja. Kamelost. Ja. Jo, det gör det. Alla djur som har mjölk såklart kan man göra ost på. Är det så tro? Ja, det kan jag. Men alltså, jag kommer att dö om jag ser en babykamel idag. Okej, alla djur är pinsam. Alla djur i barnform. Bebisform. That's what we want. Jag har smörjt mig med solskydd precis. Jag ska bättra på benen lite innan vi går ut precis. Men nu är jag så snart framme. Nu börjar jag bli hungrig faktiskt. Och det är inte så mycket frukost. Welcome to Petra. Nu är vi alltså officiellt på i staden Petra kan man väl säga då. Eller i området, kallar det vad du vill. Men som sagt, vi ska käka oss först innan vi ger oss in. Alltså, shit. Det här är så coolt, mina fingrar bara Nu ska vi gå in alltså på någonting som heter Petra Magic Restaurant. Vi får se om det är de sa att det inte är någon kulinarisk liksom awakening, men det ska nog bli bra.
matbloggaren där framme är inte så förtjust tror jag. Vi får se vad det blir utav det. Vad säger du Sebastian, är du hungrig nu eller? Ja, det ska bli skönt att få i sig lite energi så man kan springa runt på Petra sen. Yes! Springa. Alltså helt okej buffé. De har ju hittat. Jag är inte sugen på ett skit ska jag säga. Men det kanske kommer. Jag ska börja grunda med en läsk tror jag. Okej, kolla på den här utsikten. Bakom här alltså då, i de här bergen, i slash bakom de här bergen, så ligger alltså den försvunna staden Petra. Och alltså jag är literally shaking. Det här kommer vara den sjukaste sevärdheten jag någonsin har varit på. Kolla bara, vad nice det är. Här innanför sitter mina vänner. Jag tog också lite grillad kyckling här utifrån, såg jättegott ut. Vad tycker ni, gick du att käka eller? Helt okej. Brödet var bra eller? Nej. Jag förstår. Det är bra att du får i dig någonting. Nu är vi framme i Petra. Och alltså ni förstår inte, jag är så taggad så jag håller fan på att kissa ner mig alltså. Vad gör du? Jaha, hur tycker du att det gick ja? Det gick åt helvete. Alltså jag är så taggad nu så jag fan håller på att pissa ner mig alltså. Vad säger du Alex, hur taggad är du på en skala från 1 till 26? 29. Oh, det var rätt svar! Boom, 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 let's go! Vi har inte sett så mycket hundar och katter, men kolla Bove. Det låg en uppe också i skuggan. Nu ska vi vara turistiga och stå vid Petra-skylten. Anyone put it better than me, I'll kill myself. Kolla, snyggt! Very nice! Vi köper varsin sjal nu. Jag har köpt mig en sjal, han banden på mig direkt. Jag ska binda av den snart för att jag vill ha den typ hängande vid axlarna och så. Men här är så stylish, right? Han sa det att jag inte är svensk längre. I'm Jordan now. Så Fadi har alltså fixat såna här golfbilar åt oss. Eftersom vi har... Follow this way. Which one is the fastest? Yeah, this car. This one. Hur känns det Josefin? Det känns bra. Vad bra. Mycket bra. Vad bra. Hej, Khamsa med dig. Thank you. Det här är då biljetten för golfbilen. Fram och tillbaka. Så att man kommer tillbaka. Inte tappa den. Nu åker vi. Fadi, do you often use the golf carts? No? Actually no. No. It's just for the... Up because our queen today, she's sick. Oh, the queen. Yeah. Good for you. Yeah. And we are so glad. Yeah, thank you. Oh, we're so glad for the king taking care of us. Yeah. Good for you. Här finns det hästar. Kolla här. Oh, Bove. Här är det alltså. Hon berättade det att... Det är inte lagligt att bo i Petra längre, men en del människor gör det ändå såklart. Och det kan antingen vara hus eller tombs, alltså gravar. De ser lite olika ut. Can you see the Antony's tomb over there? So that's when I the marked one, there. Right? I told you Nabateans they start to carve from top to bottom. Ah. How do we know this from the Antony's tomb there? Actually, they stopped to carve the tomb over there for the reason we don't know about it. Okay. But actually, the Nabateans when they start to carve from top to bottom, not from bottom to the top. Här är alltså det första stoppet på våran Petra Tour. Och alltså det här är så sjukt. Alla de här grejerna då är alltså karvade med a mason, is it called a, what is the carving tool called? Chisel. Yeah. Yeah. Och de kisslar alltså från toppen på bergen eller på stenklipporna och neråt hela vägen. Här står hästarna. Jag kan ju verkligen förstå, men jag tycker ju så synd om djur som jobbar på det här sättet alltså. Jag kan inte beskriva med ord vad jag känner just nu. Det här är antagligen det coolaste jag har varit med om i hela mitt liv. Och då är vi inte ens framme vid liksom the main entry, eller vad man ska säga. Kolla bara de här stenarna. Det är det vackraste jag sett i hela mitt liv. Hon är sitt natural habitat här igen. Förstår ni hur vackert det är här?
Jag vet inte om vi filmar oss själva, men jag hoppas det. Nej, men alltså det är det vackraste jag har sett. Can you feel about Bedouin massage? Yeah. But I must say this is the most beautiful view I've seen in my entire life. Bedouin massage. Tell my camera again, what were you gonna show us, Fadi? Actually, I will show you the camel caravans from here. You can see the first camel, you can see the hump of the camel, you can see the belly of the camel, you can see the feet of the camel, and over there you can see the owner of the camel. Very nice. Yeah, you can. You can see the owner of the camel, and he made his hand like this, okay? And the second camel is over there. Why the Nabateans, they carved their camels here? Because actually here it was the main way for the camel caravans. Okay. And Nabateans, as I told you, they were traders. I mean, they got taxes from the camel caravans. So that's why they carved their camels here and the other camels. Shit, alltså kolla. Alltså jag kan inte, nej. Åh, jävlar. Jag kan inte, usch. Jag kan inte förklara med ord alltså. Nice. Här är alltså basstationen för Petra. Den första, om man ska säga. Och här kan man rida kamel om man vill. Man kan gå upp på de här höjderna och ta ordentliga bilder och så. Men alltså jag är ju höjdrädd. Kanske på vägen tillbaka. Men rida på djur, inte min grej. Rekommenderar inte. You do you. Men det är inte min grej. Stackars djur. Här är också massa åsnor. Och här ska vi nu gå vidare då. Jag vill att du ska vara med bara. Jag är med. Alltså det blåser lite, eller det fläktar lite skönt här. Och det är inte direkt någon gassande sol idag, vilket känns fantastiskt. För vi har ju haft så sjukt varmt väder. Men gud, kolla hörni. Åh, jävlar. No, thank you. Det är väldigt mycket så här, du vet. Vill ni rida kamel? Vill ni göra det här? Vill ni göra det? Och man bara, nej, det vill vi inte. Shit alltså. Det är så sjukt. Hur vackert då, Jire? Otroligt vackert. Mäktigt. Det är mäktigt. Nej, men alltså jag blir helt, jag vet inte vad jag ska säga. Du är inte tagen. Verkligen. Han bara, har ni varit inne i en tomb någon gång? Vi bara, och sen bara Starbucks cave. Det känns ju rimligt. Här var det mörkt. I just want to show you the different temperature between outside and inside. Inside there is alltså kolla. Alltså, jag kan inte med ord. Ni bara så här, bara, men alltså Margareta, det är sten. Jag bara, alltså, följarna lilla. Det är fett cool sten. Nej, men alltså, jag kan inte beskriva med ord hur det känns. Alltså, jag känner mig helt... Jag känner mig typ hög. Det är helt otroligt. Nej, men det är helt otroligt. Jag älskar ändå att hänga med kreatörer. Där står två influencers in the wild. Där kommer en. Där står det två stycken som inspekterar materialet som görs. Shit, asså, jag kan inte beskriva med ord. Nu ska vi se om Josefin dör, vi ska bara upp dit. Vi är ju så jävla höjdrädda, men det kommer bli så bra. Jag måste se där uppe. Oh shit, det var inte fit hörni. Vi gick upp här för en berg, ett berg. Oh shit asså. Wow. Jag har gråtit en skvätt. Jag hade nog inte kommit ner för berget om inte Alex hade hjälpt mig, tror jag. Ja, du var med Sebastian i och för sig, men Alex gjorde en fin insats. Shit alltså, jag är helt skitbra, älskar. Jag är helt skakig. Men det ska nog gå bra. Det var helt fantastisk utsikt där uppe. Värt varenda sekund. Ida har skaffat sin ny kompis. Och kolla där vad som ligger på lilla golvet. Shit alltså. Shit, jag är helt skakig. We love it. You love it. Yes. Ah, wow. Det här har varit en av de fetaste upplevelserna i hela mitt liv. Om ni någonsin ska åka till Mellanöstern, alltså ni måste hit. Det här är liksom, alltså jag har på riktigt gråtit 3 gånger idag. Det här är liksom, jag har ju liksom inte kunnat vlogga för jag vet inte vad jag ska säga. Det här är liksom, det här är helt magiskt. Jag hade kunnat gå här i flera dagar till. Det är absolut fantastiskt. Och hit med en guide. Det gör så stor skillnad, tror jag. Och såklart, alla ska Fadi, men det är helt vansinnigt alltså. Vad vackert det är här. Jag kan inte förstå hur de har lyckats. Kan ni förstå att människor för flera tusen år sedan har stått där uppe liksom med en liten carving tool liksom. Och karvat ut där. Ni ser ju var gränsen går här i berget. Här har de liksom karvat in och sen karvat ut allting. Det är liksom en och samma del alltihop. Det är helt vansinnigt. Jag kommer att drömma om det här resten av mitt liv, tror jag.
Nu sitter vi på golfbilen. Jag har Fadi med mig, de andra är redan på plats. Och nu åker vi tillbaka. Of course. My ticket please. Och nu åker vi då tillbaka i golfbilen. Så skönt, alltså. Vi går redan så mycket. Det är redan så intensivt att gå här fram och tillbaka. Var redo för det när ni kommer. Eller var beredda att betala för golfbilen. Allt på semester är fan inte gött. När vi precis har gått en jävla massa ska vi upp för liksom backen för att komma till bilen. Det börjar faktiskt till och med regna lite nu. Alltså vi snackar en droppe i millimetern. Alltså på ett år typ, men men det är en droppe liksom. Jag orkar inte mer. Vi är tillbaka i vårt andra hem. Asien. Ja, Asien, jag tänkte med bussen, men Josefin, trots att du då har mått lite dåligt idag, skulle du, vad skulle du ge för betyg för någon, eller till någon för Petra? Ja men full pott alltså. Full pott. Ja, 100% värd att besöka. Jag ger nästan full pott, ett minuspoäng för att det är en jävla massa gående alltså. Alltså nu åker vi golfbil, står det till? Jag skulle ta 2 dagar minst, bara man ska inte känna sig stressad och bara lugna. Det finns ju så mycket som inte vi hann se liksom. Ja. Helt bra galet. Skor och mycket vatten och solskydd. Solhatt och solskydd och sjalar. Ja, men starka karlar som hjälper ner för klippor eller bärväskorna. Eller starka kvinnor eller valfri annat pronomen går också bra. Ja, så länge starka var nyckeln där faktiskt. Är det någon annan som vill berätta för kameran om ni hade något bra att säga om Petra? Säger du Sebastian? Ida? Ha inte diarré. Ha inte diarré, Idas tips. Sebastian, vad känner du för Petra? Jag känner mycket. Du känner mycket, ja. Det känns som att man kom till en ny typ tredje värld. Ja. Som bara finns på den här platsen. Helt otroligt. Det är helt otroligt, jag håller med. Helt otroligt. Posar Ahmed för fullt. Grabbarna Brus står där borta. Grabb nummer 3 Brus står där. Brus, nu är vi på. Snyggt, Jossan har fotograferat som en tok. Hon är så jävla pro. Så nice. Och här har vi deras chaufförer med bilen. Our new home. Här är alltså då Petra. Men det är precis som fader berättade precis. Allting är ju bara gömt här. Här kom ju vi då med golfbilarna och åkte runt. Man ser liksom inte en öppning, inte en carving, ingenting. Nu är vi framme vid vårt nya hotell. Och det här är tydligen ett 5-stjärnigt hotell, Jossis, eller? Hayat Zaman Hotel and Resort. Good for you. Okay, thank you. Här ser vi lilla skylt i luringen. Vad säger du, Ida? Är du sugen på lite näp i luring, eller? Ja, alltid sugen. Alltid sugen på näp i luring. Men alltså, den stänger ju tydligen klockan 6 igen. Igen. Spring. Jag tror de blir arga om vi springer nakna nu. Dålig stämning. Okej, då gör vi inte dålig stämning, hörni. Nu har kungen varit här. Oh my god, vilka vi blev direkt såhär nationalister allihopa bara. Oh my god, the king, thank you. Knugen. Josefin. Josefin. Oh, thank you. Wake the fuck up. Nej, men inte det kungen här. Knugen är viktig. Nu blir vi såhär kungen älskar. Nej, men jag sa det, vi är nationalister nu. Royalister. Här är 802. Jag ska direkt premiärtura. Hej, hej. Hej. Let's see. I can't even open it. Nej, det var inte lika där jävlar. Nu Jossan, får vi plats här inne eller ska vi ta den andra? Åh. Oh. Okay, cute. Har vi fönster? Nej. Men nej, ska vi kolla hur andra. Vi har ju fått 2 rum, men jag och Jossan vill ju dela som vanligt. Ska vi gå och kolla det andra? Ja. Det här var rummet som Jossan hade, men här inne bunkrar vi i Jossan. Så här ser det ut, här är en liten garderob och toalett. Very nice. Jag ville bara visa min outfit of the pool. Det här är en baddräkt ifrån Linda Marins kollektion tillsammans med Ellos. Jag har använt en del hemma i poolen, den är så jävla bekväm, jag älskar den. Det är nog min favorit från hela kollektionen. Och den här strandkaftanen är också ifrån Linda Marie och Ellos kollektion. Finns de kvar att köpa när de här vloggarna går upp så kommer jag länka det givetvis. Men alltså,
Wow. Känner vi så snygg den här? Ja, så jävla snygg färg och snitt och... Älskar allt med den här. Åh, gud, nu går vi bort mot vad vi tror är poolen. Den har bara öppet typ 35 minuter till. Man kanske inte slänger ut oss i poolen heller. Nej. Det känns som att det kanske är 6:30 arabisk tid. Det känns skönt bara att få... Där bortåt kanske. Där, ja. Bara få svanka sig lite. Men bara få liksom... Wow. En jämn kroppstemperatur. Ja, shit. Fan vad vi har gått idag alltså. Gud, det här var öppet så här. Så fancy. Det är säkert här festen händer. Måste vara så. Mm. Vad lugnt det var här. Ja, kommer vi hit och härjar sen. Men det är typ en lite skön kontrast jämfört med skyskrapan vi bodde i. Gud ja! I storstan liksom. Här finns det nog någonting för alla skulle jag gissa. Jossan gör sin duty as an influencer. Här tittar jag. Här kommer en där uppe, en tapperkrigare. En styck tapperkrigare, Sebastian kommer till reset. Fan, det är så mycket trappor i det här landet alltså. Jag är trött. Nu har vi badat. Nu ska vi ta så jävla napp innan middagen. Eller hur? Ja. Och inga mer trappor på resten av resan. Nu. Näpp. Vi har precis ätit lite pommes, eller hur Josis? Tror jag. Hur gott var det då? Det var. Vi bara tog lite pommes och lite ketchup. Och nu så... Ska vi bara vila lite? Jossan ska gå till det andra rummet bara, vi delar ju rum fast vi har varsitt. Men hon ska gå och hämta täcket, för det är ju såna här stora jävla dubbeltäcken. Som vi askat förut och sova i. Jag borde skaffa en sån här och ha det själv. Så nu ska vi bara ta en quick nap, 30 minutes, innan vi ska äta middag. Eller hur Jossan? Ja! Ja! Nappen är avklarad, jag nappade faktiskt inte ens. Jag somnade aldrig, men det gör ingenting. Det blir säkert tidigt i alla fall för mig idag. Jag har sovit dåligt i natt, men jag kunde inte komma till ro nog för att näpa. Nu har jag bara tagit på mig en sån här svart t-shirt-klänning, typ om man ska säga. Och vi ska gå, alltså det är typ bara 10 minuter tills vi ska äta middag. Så det blir jättebra, jag orkar inte fixa med någonting. Jag ska bara med ett par örhängen bara, tänkte jag. Nu, jag fick en bricka här utav Alex, han skulle glömma, han glömde sitt snus. Så nu ska vi gå in i restaurangen. Här är Ida. Hej. Välkommen till dig, säga. Kul. Vi kommer med maten. Thank you so much. Tjena grabs. Det är förrätt för alla oss. Nu ska vi äta samma mat som vi har ätit alla dagar hittills. Känns det bra? Det kommer fan bli ett nötfärs snart. Nötfärsen kommer ur röra snart. Ja, men det blir nog gott. Vi får se om det är gott här. Känns det bra just och fin? Du kan du be om lite extra pommes till... Jag ska se om jag får i mig någonting nu. Jag ska försöka. Du ska få i. Jag har lite ont i magen, men det är okej. Du ska få i dig någonting. Okej då. Lite mixgrill. Taggen. Ja, fan. Jag är taggad. Var... Skönt att veta att det är fler som tänker skjuta just vid. Det är när man kommer på syran, mycket citron, salt. Mycket citron, mycket salt. Så bara, kan det stiga. Vi får se om det blir bättre här då. Men det här är femstjärnigt, var det inte så? Så det ska vara bra mat tycker jag. Här är första rätten, hörrni. Det är en linssoppa. Lintel soup. Du är astaggad i svin. Man pressar den här citronen. Förlåt? Bör man pressa citronen i? Smaka och se om du vill ha syrligheten. Här har du då kommit lite mer mat innan vi ens har hunnit annars. Vi har hummus, vi har tabbouleh där. Tabbouleh, hummus. Bra val, Sebbe. Shit, ja, ni ser ju. Det är samma, det är mese. Det är samma sak som vi har käkat 670 gånger när det är sant. Vi ska se om den här är ännu bättre. Eller, de har varit bra alltså. Här kom det lite mer mat alltså. Ostrullar och vad sa du att det var den andra? Spenat. Spenat? Spenat. Ta av kläderna nu, Jerev. Let's undress this meat and a steak. Yes, great. Alltså jag svär, det här landet har korruptat mig. Alex, vad ska vi gå och göra nu? Röka bort pipa. Alltså snälla.
Nej, men min handväska. Jag uppmuntrar inte någon att röka och så, men vattenpipa i Jordanien alltså. Jeez alltså. Det är Mellanösterns. Nej men alltså det är så jävla svårt att låta bli. Så jag, ja, jag har ju såklart tackat ja till en till då. It is what it is. Det roliga var att de var typ, jag sa såhär innan, jag bara nej men alltså det går inte med det, jag kan inte andas. Och sen bara sekunden de tog upp det, jag bara tack. I will take one, double apple please. Alltså snälla, det var som en jävla dröm här ute. Varmt och skönt. Kolla utsikten här uppe i Råla. Lamporna är ju boenden liksom. Och här ska vi nu sitta och röka våra vattenpipa. Shit alltså, nice. Why are you selling people, guys? You're not allowed to sell people. Why is it okay to sell people when it's football? Because this is not our rule. This is a FIFA rule. FIFA rule. Okay, fair enough, fair enough. Kolla, Kissy, den sätter den sådär. Kissy, katten. Nu är det dags att be igen. Det här måste vara sista. Ja. Men nej, det är sista bönutropet för natten. Jag älskar att Josefin var den som bara, jag vill inte ha katten. But I saw Zlatan is going to be a big kitty girl. Coach? Hit the spot. Manager. Den här såg väldigt älskad faktiskt ut. Ja. Fin i pälsen och så. Oj, så gott. Älskling. Before the Arab Spring in Syria. Good post, guys. Har ni katten kvar? 12 o'clock. Eat his lunch. Nu ska jag säga godnatt till er, grabbar. Tack för ikväll. Tack kissen. Tack för ikväll. Ja, good night. See you later. See you tomorrow. Vi har suttit nu, klockan är typ 12. Jag fattar inte. Jag sov i 3 timmar i natt typ. Eller alltså jag vet inte hur många timmar, men typ 3 kanske timmar. Och jag vet inte hur jag är vaken, men jag är faktiskt ganska pigg. Men det är ett så jävla skönt gäng alltså. Jossan gick och du vet, så duschade och sånt för ett litet tag sen, kanske en timme sen eller så. Och nu, eller kanske en och en halv timme förresten. Och nu vet inte jag var jag bor. Bor jag här uppe? Jag tror att jag bor här uppe. Okej, jag ska gå och kolla. I alla fall, så nu ska jag gå och lägga mig också. Tack så mycket för att ni hängde med idag. Jag vill höra alla era tankar om Petra. Är det någonting som ni skulle vilja åka till? Alltså jag vill bara, shit alltså. Jag är helt, jag kan typ inte sova i natt. Jag kommer bara ligga och tänka på hur vackert Petra var alltså. Eller är. Helt crazy bananas. Men tack för idag hörni. Här kanske jag bor. Här bor jag tror jag. Känner jag igen mig? Tack för idag hörni.